Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till SnowRunner här på min kanal. Jajamän. Vi hoppar direkt in i spelet. Kommer ni ihåg här, gott folk? Vi... Ja just det, jag ska starta också. Den här bilen här borta. Jag vet inte riktigt hur vi tar oss fram dit. Jag vet inte ens hur man aktiverar det här missionet. Jo, men här, vänta lite här nu. Här. Det måste ju vara den här. Två. Troll. Ta, ja, fan, vad står det? Vi kollar här. Trolltamer. Deliver to Hunter Cabin. Fy fan vad långt. Jag säger du det. Där och vi ska... Var fan ska vi? Dit ska vi. Okej. Okay. Ja, det vet inte fan hur vi ska göra. Vi får först och främst testa och dra loss den här jäveln först. Jag vet inte ens om det här går. Vi får inte ens... Ja, vi får se om det är så att vi behöver recovera den här. Det var långgrund som fan i alla fall. Jajamän. Då får vi... Fan, jävla skit. Ja, vi recoverar den. Så. Vi måste ha någon sån här. Den här inga, tror jag. Med några andra däck. Men vi har inte så mycket. Eller så får vi ha de däcken. Snorkel har vi. Snorkleri, snorkel, va? Den måste vi ha. Jajamän. Så, vad är klockan? Den är... Ska vi göra så att vi... Oj. Vi kör igång redan på morgonen så här. Sen så måste vi se var fan den här bilen stod någonstans. Det är ju här bort någonstans. Just det här. Och hur tar vi oss bort dit då? På bästa sätt. Vi får nästan ta oss över här. Som vi började. Ja. Vi åker... För här kommer man väl inte över? Nej, det gör vi inte för helvete. Nej, vi ska över här. Vi ska först hit. Ja, så är det. Always on. Då får jag hoppas att det här funkar nu då. Men jag tänker så här, vi ses när jag är framme helt enkelt, för det kommer bli strapatser ändå. Jajamän. Jag tog faktiskt och körde över bron. Det är fan närmare om man tänker
lite längre näsan räcker. Jajamän. Så ni får vara med när jag kör fram helt enkelt. Det är ändå en stökig väg på väg fram. Jajamän. Åh jävlar vad vi flyger fram. Och nu då? Ja, nej men vi kör väl här då. Vi kör genom, eller vi kör runt här. Att jag inte har tänkt på det förut. Jag måste bara kolla här nu och se. Det är ju dit vi ska för fan. Ja, vi fortsätter att köra så här. Fan, börjar det regna nu eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Och vi borde ju kunna bara köra så här. Nu är det här är ju bara ångest. För vi kommer slå hakan i här. Nej, fan. Vält inte nu. Oh. Jaha. Sen då? Ja, vi kör rätt ner här. Försiktigt nu, Tompa. The flock is always on. Men jag vill inte ha... Jag måste ha... Där då. Nu då. Så, jajamän. Jag säger då det. Ja, vi får köra så där. För jag tror att det är någon slags väg här. Nej, det är det ju inte. Du är ju dum i huvudet. Hur fan ska vi göra det här? Oh. Kör nu då. Ja, vi får köra ner i vattnet. Ja, det är långgrunt här. Så. Det här går ju riktigt bra. Fy fan vad jag är glad att jag tog den här. Då får vi ändå vara lite försiktiga alltså. För nu måste vi nämligen... Vi måste backa ut på myren. Shit. Så. Och nu får vi backa. Och sen så. Oj. Nej, vi har inte tillräckligt långt bort. Nu då? Nej. Jo då. Så. Fan, den där bilen går ju bättre. Så.
Då får vi köra upp här igen. Och nu då? Kanske vi kan ta i den. Så. Nej. Så kanske vi ska ta. Och sen control den. Men. Så. Jag vill ju varför vill den inte så? Det här var konstigt. Jag vet inte hur man... Är det någonting man gör här, eller? Det... Jaha. Jag vill ju... Hur följer jag ner den här då? Skit. Vi tar en liten paus. Okej, då tror jag har listat ut det här. Ska se. Man ska hålla nere en så. Här är så. Så, sen. Och sen då? Ah, så. Nu så. Plaskig plumsig. Nu då? Nu innebär det ju att vi kan ta den jäveln och så kan vi köra upp den så. Nej. Hur fan var... Jävlar. Det här, jävlar vad den var stor. Så, och sen. Ja. Kanske. Jag måste ju... Så, och sen då? Nu då? Men jag behöver ju... Behöver jag klicka på den här igen, kanske? Så. Jo, så kanske.
Ja, men sådär. Jag vet inte om det här går så himla bra. Nej, vi måste nog ta fram den igen. Så. Någonting sånt där då. Men det kanske räcker så då. Och sen här. Pack. Så. Okej, gott folk. Nu ska vi köra. Fan, vilket stök. Bara 15 minuter bara för det här pisset. Hur gör vi här nu då? Hur gör vi här nu då? Helvete, Lars-Olof. Då är då frågan om vi ska köra tillbaka samma väg som vi kom, alltså bort hit. Ja, ni vet ju själva hur det här kommer gå, eller hur? Ni vet alldeles för väl. För det är Tompa Games som kör. Nu är det ju så här då dock att vi ska dit bort. Egentligen borde vi köra över till andra vattnet. Nu välter vi, gott folk. Alltså, soppan är ju bra i alla fall. Kör då, för helvete. Ja, och så skriker jag rätt in i micka också, förbannat. Ja, vi snek den där med. Åh, jävlar vad mycket olja. Det här blir inte Greta Thunberg glad över, kan jag säga. Tur det här bara är ett spel. Kula. Hur gör vi här nu då? Jag måste ju. Nu välter vi. Nej, det var som fan. Här välter vi däremot. Inte alls. Du är jävla pessimistisk du är, Tompa. Och nu börjar det regna också, förbannat. Det här ska väl gå bra. Kan man ju tycka. Jajamän. Jag hoppas att vi är på väg åt rätt håll nu. Annars är det ju väldigt dumt. Jo, det är vi. Då kör vi. Det här går ju skitbra. Dock så står den här på snidden. Ja, den är i alla fall packed. Och sen så kör vi inte så jävla snabbt här. Idiotjävel. Det är det värsta man kan göra.
och köra snabbt alltså. Ska vi köra här nu då? Det känns som att det är mindre vingligt här, men det är ju inte säkert. Högst oklart kan jag tänka. Eller ja, det gick. Bara men tar det lite försiktigt. Det är bara åk. I helvete heller. Då är då frågan om vi ska, vad vi ska. Om vi ska ta denne vägen här eller den andra. Nej, det känns som att vi ska ta den här vägen alltså. Hit och sen dit. Annars kommer det aldrig gå. Så. Jajamän. Upp här va? Någonstans. Här då, oh jävlar. Så var det ett hörl i vägen också. Förbannat. Välter vi över kanten här, då är det ju kört. Då kommer det här avsnittet bli en serie i serien. Alltså, serien är ju SnowRunner, men då kommer det bli långt. För då blir det nästa avsnitt bara för att vi behöver bärga skiten. Ja, det här var ju lite dumt kanske, kan jag tycka. Nej, men det gick bra. Nu då? Så, jag måste bara kolla på karta. Här! Ja, jävlar. Ja, sluta på det. Jävlar. Stolpe in var det nästan här. Fan, var det med vatten alltså? Jag säger det. Nu då, nu får vi nog ta det lite lugnt här. Det är ju rätt så tungt lastade, kan jag säga. Alltså, fan, sån här skulle vi ha. Undrar om vi får den sen då, i vårt inventory, så att säga. I garaget, att vi får den här bilen. Eller bil och bil, det här är ju fan jävla truck. Trucks. Fan, vi är framme. Fan, här är det ju. Förbannat vad bra. Så, han ska in i den gula rutan där. Vi tar en liten paus. Vad tumnagel time. Då kör vi vidare. Nu så ska vi säger det puff nu tror. Fyra. Fan, vi fick den där också.
accept. Fan, är det här vår bil nu? Så sen så. Och sen så. Och sen måste vi unpack. Och går det att repara? Source. Nej. Refuel kanske. Source. Så. Och sen. Vänta. Jo, det blir väl så. nu ska jag se här. Så. Och. Nu då. Och. Den. Har fullt med soppa. Den har fullt med soppa. Vad bra. Change truck. Då backar vi bort den här. Jävlar vilken pjäs, alltså jag säger då det. Den här. Så. Och sen gör vi faktiskt så här. Vi recoverar den. Så. Och sen. Den här, den recoverar vi också. Jajamän, fy fan. Nu jävlar. Hoppas ni tyckte det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon. Och i rutan nu så ser ni två rekommenderade videos. Kika gärna på dem. Och glöm inte att prenumerera. Så, och tryck in ringklockan så missar ni inte nästa video jag lägger upp. Jajamän, ni är helt underbara precis som ni är. Och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.